Nej, det är ju inte så kommersiellt kanske. Men det är ju inte meningen heller. Vad är meningen? Att det ska vara bra. Att man själv ska tycka det är bra innan man tänker på att andra tycker det är bra. Det handlar ju inte om att tjäna pengar för 5 öre. Får nästan lägga ut pengar på när man åker och spelar. Nästan. Ja, något i alla fall blir det väl Ja. alltid. Man får bensinpengar i stort sett. Och en måltid och boende. Men inga större summor utöver det. Själva musiken? Nej. Nej. Vi gör musik som vi tycker är rolig att spela och sånt som vi tycker är bra liksom. Alltså om det kommer... Nej. Vem säger att en låt ska vara 3,5 minut? Då hinner man ju knappt hinna börja lyssna på låten innan den slutar. Om man lyssnar på en skiva, säger med valfritt band, som har 10 låtar på sin skiva, så låter ju låtarna oftast likadant, för det är ju samma band och samma folk som spelar och så vidare. Så varför kan man inte göra en låt på lika lång tid? Jag tycker charmen är att man vet aldrig vad som ska hända. Så har jag alltid tänkt i våra låtar, att göra kanske det som man inte tror att folk tror att man ska göra. Till exempel att nu borde det hända någonting, men så gör det inte det. Och sen tänker han så efter ett tag igen, men nej. Och sen helt plötsligt så händer det. Men det kräver ju ganska mycket av lyssnaren. Ja. Jag tror för att uppskatta sån här musik så måste man ha ett visst musikintresse. Jag tycker det är lite pepp att det krävs lite av lyssnaren. För om det kommer fram någon som har lyssnat och förstår musiken liksom, då vet man att han har hajat grejen, för det är så många som inte hajar grejen liksom. Senaste skivan gjorde vi ju kortare. Ja, Lite av den anledningen att en skiva behöver inte vara en timme, tycker man ju. Nu vart det 45 eller något sånt där. Och det blir bättre. När skivan är slut så vill man ha mer istället, för tvärtom. Man går igenom skivorna och lyssnar på hur vi låter, så har vi utvecklats också. Ja. Som tur är. Att göra långa låtar. Alltså att vi säger att nu ska vi göra en lång låt. Utan det blev så bara. Det är mer en upplevelse än en låt, skulle jag vilja säga.
känslan är absolut viktigare än att kunna spela sitt instrument som en gud. Känslan, det är, all musik är byggt på känsla. Man känner ju olika saker när man lyssnar på musik. Känna det stora, om man säger så. Det tilltalar mig. I all musik man lyssnar på. Som inte är gjort liksom... för att säljas snabbt, utan man ska få tugga på det flera gånger. Kanske spotta ut och äta det igen innan man... förstår vad det som händer. Att det ska gå och lyssna på om 30 år så ska det liksom inte vara någon skillnad mot vad det låter som nu. Det ska tåla och ätas om och om igen. Och det ska smaka olika varje gång man äter. Mycket inspiration är ju liksom det alldagliga tråkiga. Det är det som får en inspirerad till att göra något roligt istället. Och det har alltid tilltalat mig att bo lite enskilt. Utan eventuella störningar, så att säga. Jag tycker det håller ihop med musiken, alltså. Det är svårt att sätta att det här är våra influenser. Eller det finns inga sådana, tror jag. Nej. Alltså om jag kommer på ett riff till exempel, då är det en känsla jag har hittat för någonting som jag tycker låter bra, som jag utvecklar. Det är inte på grund av att jag har hört något band som jag tycker är bra för tillfället, något sånt här. Det är bara en känsla som jag har i kroppen som jag vill få ut. Det blir... ja, det är jättesvårt att få... och säga några direkta influenser på så sätt. Black Sabbath. Min bror. Min äldsta bror. Bor här. Han har två stugor bredvid varandra. Jag tror han hade den där först. Blev nästa till salu och då köpte han den med. Och jag tror att det är för att slippa ha någon annan tråkig granne. Så här skulle jag kunna tänka mig att bo. Jag tror det skulle vara bra. Hej Frasse. Hej Frasse. Kom. Kom med. Kom. Det är min bror och Rickard som jag kan tacka för Black Sabbath. Det var han som jag fick två LPs av. Första och Sabbath Bloody Sabbath. Och sen har jag titt som tätt fått lite annan musik så här. Att lyssna på det här och lyssna på det här. Så... det är evigt tacksam för, även om man säkert skulle upptäcka dem
senare, men det var häftigt, kom ihåg. Man låg hemma och smygsnusa och lyssna på en National Acrobat. Men så här... Sånt här är schysst. En stor del av ens liv. Jag tycker det här bandet har bundit ihop hela mitt musikaliska liv liksom. Så är det. Jag är jävligt glad för att vara med i Ocean Shift. Ja. Det finns inte så mycket annat. Och piss. Jag vet inte. Det finns en bowlinghall, tror jag, någonstans. Men... nej, jag kan inte komma på någonting som finns att göra. Faktiskt. Alltså, det ligger här framme, tror jag. Bowlingen? Ja. Det är en helt annan mentalitet, helt annat liv i en liten stad. Som i sig vet jag inget annat, för jag har aldrig bott på något annat ställe. Men ut och reser mycket. Just för den sköna känslan att komma härifrån. Men sen efter ett tag så, och det allt, varje gång man kommer hem så är det lika skönt. Man vill göra bättre och bättre musik. Ja. Så man letar ju hela tiden efter det ultimata riffet. Men man hittar det aldrig. Är det meningen? Jag hoppas att jag inte hittar det, för när man har hittat det så är det slut på... Då kan det ju bara bli sämre sen. Ja, det har det helt rätt.
kan man packa ihop och gå och lägga sig.